Hej på er! I den här serien tänker jag mig att vi ska göra bojar fast med smak från olika länder. Alltså att man tar smaker som förknippas i ett land och sen lägger ihop det till en schysst och god boja helt enkelt. Och först ut så är det en amerikansk boja. Man var inte mer amerikansk än rödlöksringar som vi först tar och picklar lite snabbt i en del ättika, två delar socker och tre delar himmelsjuice. Sedan säljer vi under dem för tillfället och vänder blicken till högrevsfärsen. Som jag tänker mig att vi ska ta krydda upp med lite lökpulver, vitlökspulver, ketchup, hackad persilja, salt och peppar. Och detta är ju helt och hållet experimentellt, men det är också kul att testa sig fram och leka lite med smakerna då och då. För om det är någonting jag uppmanar så är det att leka med maten. Hur som helst så tar vi nu vår nyligen formade amerikanska hamburgare och steker den tills den fått en schysst stekyta. Innan vi sen vänder den och kör på en massa barbecue-sås. Och visst, det kan vara lite fuskigt att ta på oss lite så här färdigköpt, men jag tycker den är god och just den här såsen klingar rätt vad gäller den amerikanska smaken för mig. För sen kör vi den i ugnen och låter den gå klart på 120 grader i cirka 10-15 minuter. Och därefter plockar vi ut godingen och lägger på den obligatoriska cheddar-skivan som nu bara ska smälta i ugnen någon minut. Därefter monterar vi bara ihop bojan. Lite majonnäs från burk på botten följt av krispsalladen. Den vackra barbecuebojan med ostskivan på som nästan ser lite plastig ut. Undrar vad det var för ost jag valde. I vilket fall som helst på med lite tomat och den picklade rödlöken. Sen även en sista smear av mayo på locket. Sen bam! Där har vi den. Och så där någonting, vi ser amerikansk ut, allt som saknas egentligen bara baconet, men jag var inte så sugen på det idag så vi hoppar det totalt. Jag tänker att vi tar skiva upp den så här i mitten nu så ni kan se snittdelningen helt enkelt. Jag är igenom och nu öppnar vi upp sesam, öppna dig. Ja, ni ser ju själva. Totalt well done. Alltså hur kan man misslyckas så mycket med boja hela tiden? Men det ser ju i alla fall god ut. Ser vad den smakar lika gott som den ser ut då. Hugger vi in. Alltså, den här picklingheten i löken med barbecuesåsen och ost. Ja, det är så gott. Ja, det smakar amerikanskt. Alltså, ja, det gör det. Hörrni, tyckte ni detta var kul? Ge mig en tummen upp. Vill du se mer av mig? Prenumerera gärna då på kanalen. För inget annat så ses vi i nästa video. Nu ska jag ta och käka upp den här burgaren. Vi ses! Ciao!